Hejsan på er och välkomna tillbaka till min kanal. Här så ska jag göra vad jag fick i födelsedagspresent 2015. Fyllde år. Fredag den 4 december fyllde jag 13 år. Av min mamma och pappa. Jag först... De här örhängena. Då är det först ett hjärta. Och sen så är det två diamanter. Och sen här med så är det ett hjärta. Med så fick jag två par skjortor. Som är från Ellos. Och den första ser ut så här. Den är svart med vita prickar. Och den andra skjortan, den är i tvätten. Men det var, den är exakt likadan. Fast den är blå och utan prickar. Den sista saken som jag fick av mina föräldrar var en sån här väska. Den här känner jag säkert flera igen. Och den är från Tessie. Över vad jag fick av mina vänner. Av min kompis Fanny så fick jag en Marabou chokladkaka. Av min kompis Ella så fick jag ett presentkort från Lindex. Ja. Så fick jag en polkagris, en sån där jättestor presentkort. Och med laddat med 50 kronor. Ett presentkort också. På H&M med 150 kronor. Jättegullig liten låda. Alltså den är så söt. Face scrub. Med så fick jag från The Body Shop en lip butter. Kokos. Butter. Så. Och den luktar jordgubb. Fick jag med The Body Shop Morgana Body Milk. Liten burk. Och nu undrar ni, vad är det här? Det är en Victoria's Secret som hon har hällt i från sig själv. Och det är i Aqua Kiss av allt jag fick. Så. Och över med det som jag fick utav min farmor och farfar, mamma och morfar och mina kusiner. Det som jag fick av min farmor och farfar. Och det var pengar. Och de gav jag till mormor. För av mormor så fick jag två saker. Och den första, det är en liten sån här låda. Så, den saken som jag fick av min mormor och morfar, det var typ en blandning mellan födelsedag och julklapp. Det var en videokamera, så nu har jag en videokamera och den heter Sony. Jättenöjd över den. Och sista som jag fick utav mina kusiner igår, bara presentkort, är från H&M. De är lila, jättesöta. Hoppas ni tyckte om denna videon. Och glöm inte gilla, prenumerera och kommentera. Så hörs vi i nästa video. Hej då!